Japp. Tjena, tjena allesammans. Eller jag tror inte ni är inne än. Men. Då ska vi köra ett game. En fri amerika. Det känns här. Lull, han bjöd in mig. Va? Jag bjöd in mig igen. Så. Och då dök inte. Nej. Jag vill inte spela det. Men jag så här. Så. Pro. Ja. Tjena grabbar. Hallå. Hallå? Hej! Zardo! Tjena grabbar! Alltså ni hör inte. Nu kör vi. Nick. Min mic, ja bra. Jag ringer på Skype. Med Ralle. Hej Jobb, jag heter Ross. Vad gick det? Kom igen då. Hallå, hör någon mig? Hallå? Vänta, hör någon mig? Hör ingen mig? Hallå? Aha, men finns det inte där nere typ till mobil? Jag vet inte. Lägg till det. Men du sa att jag lagt till det, men... Oh, vad är det? Jag har varit ganska själv ändå. Vad sa du?
Hör någon mig eller? Ingen hör mig. Hör någon mig nu eller? Hallå, hallå, hallå. Inga fit. Kör planta, få ner planta. Men hallå extra, kan inte du bara ringa mig så lägger jag till dina kompisar? Ja, men jag måste göra det från där. Ja, men gör det då. Bara. Då är det med nu. Hallå.